Storyn om The Beatles är väl vid det här laget ungefär lika känd som uttjatad. Bandet som bildades i Liverpool i slutet av 50-talet av Paul McCartney och John Lennon åkte till Hamburg och utvecklades till ett förträffligt liveband. Mm. Och så småningom, under managern Brian Epsteins beskydd och tillsammans med producenten George Martin, slog igenom med dunder och brak med singlar som Love Me Do och Please Please Me och så vidare och så vidare. Men faktum är att Beatles har en historia även i Sverige. Och även om inte jag var född så finns det de som minns. De skilde sig så totalt från det som Beatles hade varit. Va? När man verkligen stod där och stod bredvid dem, då kändes det helt megastort. Nostalgi är väl ordet. Jag försökte locka dem till Sverige genom att reta dem med att egentligen så var det så att Jerry and the Pacemakers hade större framgångar på de svenska listorna just då än vad Beatles hade. Och sen så försökte jag locka dem med att ja, men det finns snygga svenska blondiner alltså också. Bland annat som programledare för omåttligt populära 10 i topp var Claes Burling radions största popprofil i början av 60-talet. Över 3 miljoner lyssnare varje lördag säger en hel del om intresset för popmusik. Det var också i mångt och mycket Claes förtjänst att Beatles fick upp ögonen för Sverige. Redan i augusti 63 åkte han till England och träffade Beatlarna i Bournemouth. Ja, det är du med Beatlarna. Ja, visst. 2 månader senare var både radio och tv och dessutom en kortare turné bokad. Beatles skulle komma till Sverige för allra första gången. Hej! Hej! Sitter ni bra? Ja! Det var fint det, för ni allihopa är hjärtligt välkomna. Jag hoppas att ni som sitter där hemma... Och första jag minns, ja, det är klart, det är ju den här fantastiska grejen med Beatles och hur kul det var här. Men man blir överraskad när man kommer in igen och ser att det är så litet. För att det är klart, jag visste att det var litet, men man blir överraskad ändå när man kommer tillbaka. Och gruppen består av 4 grabbar från England, närmare bestämt Liverpool. De har sjungit tillsammans, bara för skojs skull, under 3 års tid. I The Beatles har vi Ringo Starr vid trummorna, George Harrison sologitarr och sedan de 2 som skriver många av gruppens låtar plus en del låtar åt andra artister. Det vill säga John Lennon kompgitarr och Paul McCartney elbas. Och den låt som de nu ska börja med, den heter She Loves You. Och första gången de var här, det var ju här på Kungliga Tennishallen där vi är nu. Och här nere där banan är nu så fanns det alltså bänkrader där det var massor med fans. Och ett av de allra största fansen var definitivt Kristina Johansson. Genom sin kontakt med Beatles manager Brian Epstein hade hon träffat Beatles redan innan de kom till Sverige. Tillsammans med sina kompisar Kim och Marie startade hon upp bandets officiella fanklubb i Sverige. Som klubbens styrelse fick de uppleva det som var varje flickas dröm. Träffa Beatles. Om man ska försöka hitta något. Här, titta! Det här är alltså från Kungliga Tennishallen. Och där är jag. Ja. Och där också. Det här ser väldigt entusiastisk ut. Jag vet inte riktigt vad det är som... Det där är Marie och där är Kim. Ja. Det var ni som drog igång fanklubben? Det var vi 3 som drog igång fanklubben, ja. Det här är alltså härifrån Kungliga Tennishallen och då satt vi alltså längst bak här, eller längst fram. Ja, det var alltså hösten 1963 som Beatles besökte Sverige för allra första gången. Men då inte bara Stockholm och Drop-in-studion. På sin faktiskt allra första turné utanför England så spelade Beatles i Karlstad, Eskilstuna, Göteborg. Och den 28 oktober för drygt 37 år sedan så spelade de här i Boråshallen. Bland de 3000 popentusiaster som betalt de där 10 kronorna för en biljett fanns Glenn Fahlman. Då var han 16 år och spelade bas i stans popstoltheter, The Shakers. De hade ju inte mycket grejer på den tiden 1963. Då var det några små boxar och några små högtalare. Och jag vet när de stampade igång de här gossarna. Man hörde bara 1, 2, 3 och sen var det bara ett jättevrål. Från publiken. Så att jag brukar säga så här, jag har sett The Beatles men inte hört dem. We'll be right back.
taste of honey. När de skulle dra igång den här stilla låten A Taste of Honey. Och det börjar så tjust. A Taste of Honey. Där. Och sen blir det bara tvärnigt och tyst. Då gick strömmen. Och Lennon, han började ju som en galning då. Clap your hands and stamp your feet. Så han eldade ju upp publiken tills strömmen kom igång igen. Och så var det bra med det. Till långt senare, många herrans år senare, så berättade de om detta i våra lokala radiostation här i Borås. Och en dag så kom det fram en kille till mig. Jag hörde på radion att du berättade om det här som hände på Beatles-galan. Det var jag. Men vad säger du? Ja, det var jag som bröt strömmen. Vad menar du? Ja, vi smet in några kompisar bakvägen och så skulle vi ta oss in. Så var det mörkt och så sökte jag en ljusknapp och så vred jag på den. Och så hände det. Väl i Borås passade Beatles också på att signera skivor i stans största musikaffär Weidele. Det var många som kom och trycket var stort. Men 13-årige Mikael Jörgner hade tur. Just den där dagen jobbade han nämligen extra i affären, som idag förresten är en väskaffär. Ja, det var, jag var ju mer i bakgrunden kan man ju säga, för det var ju de äldre på avdelningen som tog hand om dem. Men jag fick i alla fall sitta i på McCartneys knä. Det är jag ganska stolt över, även kanske jag var lite töntigt just då. Det enda de ville ha för att komma hit och då skriva sina autografer på skivorna och signera och sånt. Det var kravet var att det skulle finnas en back Coca-Cola här. Det är ganska ödmjuka krav om man tänker på vad artisterna brukar kräva idag. Jag tittar på min klocka för att jag såg ju hur dags vi hade startat inspelningen och säger det att 17, det här, nu är de inne på andra låten redan. Det är ju massor av tid kvar. One more number, please. Yeah. Så som vi ser på bilderna där, det blir alltså I Saw Her Standing där. Och när de är inne på den så vet jag, men det här är ju en ganska kort låt. Så jag tittar på klockan igen och inser att det måste ju gå att göra en låt till, fast det är ju ingen beredd på. Så att det blir ju väldigt konstigt här i slutet, för att Kerstin är på väg in och kommer in och klappar, dropp in signatur och alltihopa. Och ljudteknikerna har ju definitivt ryckt allting, så att det är rena ramar. Telefonkvaliteten egentligen där i slutet. Så jag kommer upp larvande här igen och tittar egentligen bara på Paul stint i ögonen och säger det. En låt till alltså. I'm gonna tell in me right now. Det känns lite, egentligen känns det lite overkligt. Jag vet ju själv att jag var med och att det är jag som sitter där. Många skulle nästan kunna tro att det är fantasier eller en saga eller skriva en bok om det här. Det är ren fantasi, men det hände faktiskt. Signaturen. Ungefär där du sitter nu stod vi i en paus. En av många pauser under den här repetitionsdagen. Och jag stod och pratade med John och Paul och
John hade gitarren på magen, och så säger John och Paul så ungefär samstämmigt: hörru Claes, vi har just spelat in en ny låt, det ska bli vår nästa singel här. Vi tänkte spela den för dig, tala om vad du tycker om den. Så står de där och jag lyssnar, och så blir det en akustisk version så här av I Wanna Hold Your Hand. Oh yeah, I'll tell you something. I think you understand. When I say that something, I wanna hold your hand. Mascots går direkt upp på 10:e plats med Since You Broke My Heart. Vi var ju jättekända i Sverige, och dessutom var vi liksom lite så här lanserade som Sveriges Beatles. Och det minns jag att jag själv tyckte var lite... Jag menar, det är inget... Ja, hej. Ja, just det, hej. Ja, det är vi som är Sveriges Beatles. Säger det till Beatles. Som sångare i Mascots fick den då 16-årige Stefan Ringbom äran att spela förband till Beatles på Johanneshovs isstadion sommaren 1964. I en av pauserna vallade Claes Burling in Mascots till Beatles loge för att hälsa. Något som visade sig vara väldigt stort även om han själv var firad popstjärna. Och så var det där med autografer. Ja, man tog autografen. Så jag menar, det var ju så läget var. Du får visa. Ja, visst. Det sa de innan så här, du måste ju ta autograf, hade inte jag tänkt. För jag var ju big star, men... Så här efter han ångrar du inte det riktigt? Nej, nej, det var helt rätt alltså. Så här ser det ut då, ska vi se. Där. George. John. Paul Ring. Jag har ju sett Beatles i värre sammanhang, så att säga, i London flera gånger också. Med just den här skrikande och hysteriska publiken, och det... Det är intressant att se effekten, men det är samtidigt väldigt synd vad det gäller musiken, att inte kunna höra någonting annat än en helt hög ton av tjejskrik här uppe alltså. Men de klarar sig bra ändå, därför att de hade trots allt hela tiden den här spelglädjen alltså. Men jag förstår dem att det mot slutet inte var så kul längre när man inte hör vad man gör för någonting och inte kan uppskattas för det musikaliska. Denna gång är våra gamla Beatles i Hamburg, och det är år 1966. Hamburgpolisen blev den gången alldeles överrumplad av Beatles-fansens entusiasm och våldsamhet och tog i med hårdhandskarna. Det blev bråk när biljetterna tog slut. Några tonåringar sades ha bitit polisen när de hindrades att se sina idoler. Och polisen kvittade med att bura in 40 stycken, medan de andra fick försöka se och höra något av showen som vanligt dränktes i entusiasm. Beatles gjorde inga fler framträdanden i Sverige efter 1964. Två år senare slutade de turnera helt. Med den tidens tekniska förutsättningar hade de helt enkelt inte en chans att överrösta sin publik. Och när de till slut inte ens hörde vad de själva spelade, då var det bara att lägga ner. Men sagan om Beatles tog som bekant inte slut för det. Så här med facit i hand var det kanske rent av det bästa som kunde hända. Istället för att fly från fans och journalister stängde de in sig i Abbey Road och koncentrerade sig på att spela in skivor. Tillsammans med sin producent George Martin lät de kreativiteten flöda fritt och satte standarden för hur skivor spelas in än idag. Sista omöjliga frågan kanske. Beatles bästa platta. Ja, hopplös fråga. Jag måste tänka. Oj, där satte du mig. Jag kan inte svara. Jag tyckte att det gick ner... Alltså, Revolver? Oh, nej, jag vet inte. Jag kan inte. Ja... Jag är väldigt förtjust faktiskt i det här vita dubbelalbumet. Jag vill inte säga att det är deras bästa, därför att det är lite för utspritt över två plattor. Hade man tagit komprimerat det till en hade det varit överlägset bäst. Men Abbey Road
tror jag nästan jag tycker allra bäst om. Det finns så himla många, och naturligtvis så de gamla Love Me Do, I Saw Her Standing där. Och jag kan inte säga någon jag inte tycker om. Skulle jag säga någon så här på rak arm, så blir det antingen Revolver eller Sgt. Pepper. Det är mina favoriter. Jag tycker Let It Be är den minst bra. Jag skulle tro att den Beatles-platta som har varit viktigast, det var väl Sgt. Pepper antagligen, för där det var en slags milstolpe. Så otroligt mycket bra musik, men du kommer inte undan nu. Okej, bästa Beatles-plattan. Det har pressat alla andra. Omöjlig fråga, men jag är lite benägen att hålla med Claes Buhling här faktiskt. Vita dubben är typ världens bästa. Vita dubben, ja. Okej. För att vi tycker nämligen inte att ni ska ta den lätta vägen nu och springa och investera i en massa samlingsplattor, även om de också är bra, utan vi tycker att ni ska köpa studioalbum, för de är så otroligt mycket bättre. Okej, två plattor till. Bästa tre plattorna Beatles, som folk ska köpa. Ja, Vita dubben, Revolver och Abbey Road. Inte Sgt. Pepper? Är den överskattad? Jätteviktig platta, men nej, du frågade om tre bästa, inte de tre viktigaste. Då har de tre bästa i alla fall. En sak som slår när man håller på att sätta ihop en sån här Beatles-special är likheten mellan dem på tidigt 60-tal och dagens popband. Ja, oh ja, för att folk kommer att slå mig nu, men det finns likheter med Backstreet Boys och typ Spice Girls. Ja, på samma sätt som Beatles då åkte runt och skärmade precis alla, så har även Spice Girls börjat och Britney Spears och sådär. Skillnaden är förstås att Beatles skrev sina egna låtar, och framförallt kanske det som hände när de slutade turnera, när de väl tog ut svängarna i Abbey Road. Mm, och började experimentera där. Musikbyrån är slut för ikväll. I nästa vecka så kommer ni att få träffa Fatboy Slim, stor special, och så reportage om Soundtrack of Our Lives. Ha det gott tills dess. Hej då! Hey.